Och det här är ju en Weatherby SA08. En amerikansk märke som är byggt i Turkiet. Just den här modellen är byggd i Turkiet. Och det är en budget hagelbössa. Jag tror att när den tillverkades så sa de, så läste jag någonstans, att den är designad för att hålla för 6000 skott. Inte mycket, men då räknar de jaktskott. Alltså då räknar de, om de räknar jaktskott, så räknar de typ så här 3,5 tums turkey kalkonladdningar liksom. Så att det är ingen fara på så sätt. Men det är liksom inte en kvalitetsbössa som ska hålla länge. Det liksom framgick väldigt tydligt att det här är en budgetbössa. Budget. Hej och välkomna till Hunting Family och den här serien när jag pratar om mina gevär. Ja, varför valde jag det här? Skitlätt. Det var den billigaste halvautomaten som de hade på XXL, samtidigt som jag köpte ett kulgevär som också kommer därifrån. Jag köpte den här, så ville jag inte ha en bock eller en sida, för jag var typ anti där, för det såg, jag tyckte det såg gammalmodigt ut. Så en fördel med att ha en halvautomat är såklart att du får ha tre skott i bussen. Två i magasinet och ett i loppet. Den här kom dock inte så, det har varit något fel vid importen tror jag, de importerar de här. Så den här stången som är i magasinet för att begränsa, den var för lång. Så den typ, alltså, hade du haft 65 mm patroner, då hade du fått i två skott i magasinet. Men det var precis, man fick i en patron. Och så saknades det 5 mm att få i den där sista andra. Och då kör jag med vanliga 70 mm patroner. Liksom. Så modifikations- och skulden skedde innan första skottet med den här bössan. Då gav jag den. Jag tror jag gav 5,5 för den, eller 5,9, kom inte ihåg. Jag tog ut den på den här åken vi är på nu. Skulle skjuta med den. Första som händer, eldavbrott. Jag tänkte att det är bara en inkörning, men faktum är att den här är inte gjord för såna här lätta laddningar som vanliga 24 grams liksom skeet-laddningar. Till exempel så är det där jag kör med nu när jag ska göra kråka, fast det här är bly i alla fall. 24 gram blyladdningar funkar skitbra till kråka. Svart fågel överlag, men skitna. Så då började mod-karriären för den här bössan. Istället för att läsa på och köpa hårdare ammunition och bara leva med det som normala människor brukar göra. Så tog jag och borrade upp. Man gör inte så. Ingen gör så. Jag gjorde det. Det löste problemet. Men jag tror att när jag skjuter hårda laddningar nu så slår fjärden och får bössa mer stryk än vad den kanske behövde ha egentligen. Jag vet inte. Jag tror det. Ja, som man ser så har jag lite så här klassiska. Här har jag skumgummi här under. Och du kan se det. Typ. Skit det där. Ja, fasttejpad skumgummibit. Kamouflagetape som har suttit i flera år. Och sen en sån här patronstrumpa på här. Så är min hagelbössa kittad. Det har inte funkat värdelöst. Jag har, på skogsfågeljakten kör jag med halvchok tror jag det är. Den med tre steg. Alltså improved modified tror jag det är. Och nu till svartfågeljakten kör jag faktiskt full chok och 24 grams. Ja, sån här skit. Ja, LED-max till exempel. Det förekommer att jag jagar ganska nära hus. För borta i byn här så är det liksom, det där är mest kråkor, svartfågel och kajor och sådär. Och då vill jag ha så kort. Jag vill fortfarande köra bly när jag jagar. Därför kör jag ja, liksom blyvarianterna av övningsammunitionen. Men de funkar, då, alltså i de här, det här är ju US 7,5. Det är så sjukt mycket mer hagel i en sån än i en US6 eller ja US5 liksom. Vad sa jag? Var jag på gilla eller hata med den här bussen? Det kommer jag inte ihåg. På gott och ont så sitter säkringen här bak vid barbygeln. Om den här kan fokusera. Kom igen. Det är inga problem om man sitter i gömsle så här. Det är nästan fördel. Då kan man sitta så här och vara helt stilla och som ni hörde osäkra. Och sen går upp snabbt. Då har jag handen neråt så här. Man sitter och håller bussen nere så här. Så att det går ju snabbt att osäkra på det viset. Men det är en av de största nackdelarna också, såklart. Det här pratade vi om för ungefär ett år sedan när vi gjorde den här filmen om vilket hagelgevär man ska köpa. Den här knappen är för liten när man tjocka vantar på vintern. Och när man går och ska fippla efter den här lilla knappen, då hade jag hellre velat haft ett tumgrepp. Och det finns ju modeller som har det. Det finns även modeller som har en större säkringsknapp än vad den här har på samma ställe. Och det hade förmodligen varit en bättre kompromiss emellan